Popstjärnan Britney Spears har redan börjat julfira. I ett instagram Instagraminlägg visar hon upp det pyntade huset och hinner även med att pussa på nya pojkvännen Sam Asghari. Paret har dejtat sedan förra året men hur länge kärleken hemlig. Britney och Sam träffades på inspelningen av videon till låten Slumber Party och i en radiointervju med CBS berättade hon hur hon beväntade sig ett rum i 20 minuter tillsammans med Asghari. Vi var fast och tvingade att börja prata med varandra, säger den 36-åriga popstjärnan. Även pojkvännen visar upp sin kärlek på Instagram. I ett inlägg skriver han ”Tack för att du visar upp den sanna innebörden av att vara en vacker kvinna och en stark mamma och framförallt, tack för att du är min”.